Sjöbergs Monte här på Custom Motor Show Elmia 2024. Jag har en mycket intressant gäst här och det är Sammy Solstad. Kan vi få en applåd för honom? Tack så mycket. Välkommen tillbaka till Sverige, behöver jag säga. Tack så mycket. För lite kort, vem är Sammy? Ingen speciell. Sammy Solstad heter jag, bor i Florida. Håll mycket lite närmare munnen då. Bor i Florida med min fru Priscilla Solstad. Har bott där i 7 år och hjälper till att importera bilar från USA till hela Norden. Det är rätt häftigt. Ja, det är ett spännande jobb. Det är lite drömjobb låter det som, tycker jag. Ja, absolut. Absolut. Ja. Men du berättade för mig tidigare att du började från ett sågverk egentligen. Vad var det som hände? Så, i Småland. Ja, precis, i Småland då. Jag är ju från Högsby i början. Och jobbade på sågverk i Mönsterås. Sen avskedade de ett helt skift där och jag visste inte riktigt vad jag skulle göra. Fick ett erbjudande att åka över på 6 veckor i USA och tog den chansen och skulle åka tillbaka. Träffade där... Ja, det är någonting som låter, men jag hoppas vi hör dig mer än rundgången i alla fall. Träffade där min drömtjej och idag min fru. Priscilla, och det var så jag hamnade där. Så du skulle egentligen åkt till USA några veckor, men du blev klar i 7 år? Ja, nu har det gått 7 år och en vecka. Ja. Ditt bilhobbyintresse, har det varit så från början, eller var det något du fick under åren? Ja, så hela familjen har egentligen alltid varit inne på bilar i alla år. Och sen efter det så, jag höll på mycket med drifting när jag bodde här i Sverige. Och sen då när jag flyttade över till USA så var det bara... Jag åkte dit för att köpa en bil och skicka hem den och försöka göra lite pengar. Sen hamnade jag ju där och vi sa att vi ska inte skicka bilar till andra. Det var inte tanken från början, utan vi hade lite andra företag. Renoverade lite hus och fixade och donade lite. Sen kom förfrågan, kan du hjälpa mig med en bil? Och först var man lite, nej, men det är mycket ansvar, det är inte riktigt min grej, det handlar om mycket pengar och så. Men han övertalade mig och nervös man var tog man 400 bilder och brände på så mycket information man bara kunde, så han var riktigt nöjd och ville ha en till. Och sen ville hans polare ha en till och en till. Och idag har det lett till 38 000 följare på vår Facebook-sida. Vi skickar lite över 100 bilar varje år. Och... 100 bilar om året? Ja. Är det bara till Sverige eller är det... Sverige och Norge. Okej, okay, ja. Sen är det lite blandat. Det är någonting bland Japan, Danmark. Lite utspritt, men vi... Majoriteten är Sverige och Norge. Jag är från Sverige, så det är där vi satsar mest. Köper du bilar själv eller är det bara att du förmedlar bilar? Nej, så från början förmedlade vi bara. Lång historia kort. Jag kunde inte köpa några bilar i början. Så då började vi det här med att räkna ut alla priser och så vidare. Så att du vet vad det kostar. För det fanns inte någon som gjorde det, utan det var ja, så här mycket kostar frakten, sen har du lite tull och grejer och det blev ungefär hela tiden. Ja. Så jag gjorde en kalkyl där vi kunde räkna ut exakt vad bilarna kommer kosta. Och eller i alla fall så när vi kan. Det skiljer alltid någon 100 kronor ner och 100 kronor upp, men ungefär. Ja. Och vi började med det och sen körde det på riktigt bra. Sen insåg man ju att många utav de här bra affärerna hinner folk inte se i tid. Nej. Så då började vi köpa in lite mer själva också. Och även många bilar som har stått länge. Folk är väldigt oroliga för att de sitter i leran och det kan se lite hemskt ut. Mm. Och någon kanske inte vill köpa det, men då tar du hemma, tvättar av han, gör ordningar riktigt så man kan se vad det är man köper. Det där är ju väldigt proffsigt och det är klart att det är ju väldigt viktigt för er då att för ert företag, att ni har en bra koll på bilarna och att det är som ni säger när kunderna köper dem givetvis. För det är det som gör att ett bra rykte ger ju fler kunder. Ja, precis. Och det har alltid varit väldigt noga med. Det ska inte vara någonting att men, det är ingen som ser det. Utan jag ser en rostbit, då tar jag bilder från alla 3 vinklarna. Fördelar och nackdelar. Ja. För oss är det att folk tror de är värre än vad de är när de ska köpa dem. Men fördelen är att de får hem dem så blir de väldigt glada, för det var inte 3 olika rostställen utan det var samma då. Ja, just det. Så då blir det bättre i slutändan. Ja, det är klart. Man kanske missar en kund eller två för att man försöker vara lite för ärlig så att säga. Eller de tror att den är mycket värre än den egentligen är. Men i och med det så har vi aldrig haft en missnöjd kund heller. Det är viktigt. Ja. Den här alltså bilimporten, har den blivit svårare eller enklare med åren? Det är en fråga jag får väldigt ofta. Ja, jag förstår det. För folk säger att ja, men
nu är dollarn så hög och det är så vidare och så vidare och det går inte att hitta några bilar. Varje år ökar vi hela tiden, det blir bara mer och mer. Och det handlar, visst det är svårt att hitta bilar idag, det är det. Allting har gått upp och Sverige ligger ungefär ett år efter i tid med priserna att gå upp. Så både jag och mig, men vi köper mer, vi skickar mer. Och det blir bara större och större. Så det är en svår fråga att svara på. Ja, jag förstår det. Vad är svårigheterna då med import som kunderna slipper tänka på, som ni hjälper dem med? Ja, så först och främst ansvaret. Det handlar om mycket pengar hela tiden. Ja. Mycket pengar menar jag med om det så är 10 000 kronor eller om det är en miljon. Vi gör allt däremellan. Och när det är någon som kan titta på bilen, betala kontant för den i USA, plocka upp den på släp, ta hem den direkt, då kan det inte riktigt hända någonting. Självklart vi köper på transport, osedda bilar från auktion och så vidare. Och är det då någonting som är fel med papperna eller på något vis att det är fel, så kan vi alltid lösa det i efterhand då. Istället för att går det mot Sverige, då är det kört, så att säga. Och sen att vi kan titta, vi kan göra hela affären. Ja, just det. Använder man oss så blir det inte att det blir någon lurendrejeri på något vis, utan vi är där, vi tittar. Och sen då att man ska boka in, det är 3 bilar i varje container oftast, om det inte är dyra bilar då är det 2 bilar i varje container för att hålla det extra säkert. Och det gör ju alla pappersarbeten, gör allting åt dig tills den kommer till Sverige så att du bara kan hämta ut det. Det är väldigt bekvämt för kunden där på det sättet. Ja, precis. Och ja. Vi har både kunder som gärna bara säger den här, åker hem den här och sen vill han inte veta vad mer för att det står i Sverige. Nej. Och sen har vi kunder som vill veta allting hela vägen. Ja. Och sen just att delar är ju så billigt i USA också. Det är en tredjedel av priset mot Sverige på allt nästan. Och då kan vi alltid köpa med det med bilen så att de får hem ett projekt där allting är med så de kan börja bygga direkt när det kommer hem. Det är en fördel. Ja. Har du någon riktigt drömbil att skeppa från USA till Sverige? Nej, inte riktigt. för mig är det, jag är inte en Cheva kille eller en Ford kille eller på något vis någon speciell inriktning. Mm. Utan för mig, alla bilar har sin egna historia och det bästa med det är att man träffar så mycket olika folk. Ja, det är klart. Och så mycket historier och ibland gråter de när man köper bilen, ibland skrattar de. man vet aldrig vem man ska träffa eller vad det är för drömbilar så att säga. Utan det är alltid något nytt varje vecka. Ja. Förra året här på Elmia, många av er var säkert här, så var ju ett av de riktiga dragplåsten på mässan. Det var ju Bernt Karlssons bygge Pink Lady. Och det var ju tack vare dig vi kunde få hit den här bilen. Berätta lite om den storyn, för det är lite speciellt. Ja, så jag fick ett samtal av er här på Elmia då att vi har en bil och den ska skickas till Sverige. Och det var ju inget konstigt med det. Förutom att den var väldigt, väldigt dyr och den skulle skickas väldigt, väldigt fort. Jag tror vi hade 48 timmar deadline. Och den stod 30 timmar ifrån oss. Och sen skulle den transporteras ytterligare 10 timmar efter det. Och då var det lite stressigt. Jag sa till alla från början att det här går inte. Jag kan inte göra det här. Men min fru pushade mig och sa det här fixar du. Utan bara hålla på och kör nu. Och det gjorde jag. Och ringde runt så mycket jag bara kunde i flera timmar tills jag hittade en som sa ja, jag fixar det. Och jag tror vi hade 45 minuter till godo när de släppte av den i hamn innan containern. Det var små marginaler där. Ja, men det gick. Ja. Och efter det så insåg jag att nu är det ingenting som står på så nu kör vi. Hur var känslan då? Var du här på Elmia förra året? Ja, så då blev vi inbjudna också förra året. Och vi åkte hit och det var jättekul. Det var första gången vi var här på 9 år tror jag, så det var absolut en uppräkning och man fick lära sig en hel del första gången Priscilla var med då. Och det var riktigt häftigt och faktiskt få se bilen också när man väl var här och se vad det är man har jobbat med. Ja. Det handlar egentligen, det spelar inte så stor roll vad det är för typ av bil, när det kommer till att skicka och så vidare. Allt är samma process, för jag behandlar en bil för 10 000 lika mycket som för en miljon. Ja. Och då är det ju miljonstandarden man håller hela tiden. Absolut. För ryktet allt vi har och det är det man måste hålla uppe. Ja, men så är det ju, helt klart. Ja, vi var ju många som var glada att få se Pink Lady här. Det var ju jättekul. Det var många, många år sedan den bilen fanns i Sverige överhuvudtaget. Och Bernt var ju här också och berättade om bilen. Det var också fantastiskt kul. Så att, det var nöjdare. Det är absolut en heder att få ta ett sånt ansvar också. Ja. Så även att det var lite stressigt och jag inte riktigt visste hur det här skulle gå. Men det gick och jag är jättetacksam att jag fick
precis vad vi gick förut. Sen var bilen i Sverige över sommaren, stod i Bilsports Bilmuseum i Karlskrona, den var på Oslo Motorshow i höstas och nu är den tillbaka i USA igen. Jajamän. Ja, så det är frid och fröjd. Ja, får vi väl se om några år igen. Ja. Kanske få lite mer hetsa. Precis, några timmar till. Ja. Några slutliga frågor här. Du som bor i USA nu sedan många år tillbaka, vad ser du på för skillnad på bilhobbyn i USA kontra Sverige? Mycket större i Sverige. Ni svenskarna, ni vet vad ni håller på med, det är helt klart. Ja, det är så, kul att höra. Och det är också väldigt någonting jag får höra väldigt ofta när svenskar kommer över till USA. Att, ja, vad är alla bilar? De flesta som inte har varit här, de tror att det står bilar överallt och det är skrotar och så vidare. Men det finns inte så jättemycket sånt kvar. Det är lite samma som här, lite miljökrav och grejer som har skrotat ut det mesta. Mm. Sånt som står på skrotar då. Sen finns det en hel del bilar, men de står ju undangömda på det bästa stället. Ja, det är så. Ja. Nej, då är det faktiskt, du säger nu, är ju ett väldigt fint beröm mot alla svenska bilbyggare som gör ett fantastiskt jobb. Ja, absolut. Ni håller en väldigt hög standard om man jämför, så att säga. Va? Självklart, det finns väldigt, väldigt många bra amerikanska bilbyggare, det är inte det jag säger. Men svensk kvalitet, så är det bara. Ja, kul att höra. Sammy, innan du får gå här nu, hur kommer resten av din påskhelg att se ut? Vi är här idag. Vi går runt hela dagen och sen är vi här en liten sväng på morgonen. Ska prata med lite olika här imorgon bitti också. Se lite framtiden och se hur vi ska bygga upp det här bättre. Och sen efter det så åker jag hem till min familj, till min mor och far och hälsar på dem lite. Trevligt. Ta några dagar där, men vi kommer även fortsätta jobba härifrån medan vi är i Sverige då. Så att ingenting stannar, utan vi köpte en bil igår kväll i USA till exempel. Och så har vi då folk där som hjälper oss och tar hand om allting medan vi är här då. Ja, vad kul. Så vi kan hålla rullande medan vi är här ändå. Det förstår jag absolut. Jag önskar dig en fortsatt riktigt trevlig påsk. Det är jättekul för oss att ha dig här och din hustru såklart också. Så att ha en trevlig påskhelg. Tack så jättemycket. Tack. Sammy Solstad, kära vänner. Tack så mycket. Tack. Tack. Ja, det är ju oerhört kul att ha så fina gäster här verkligen på scenen. Och vi kommer fortsätta. Vi har en liten paus här nu och sen klockan 13.